Hej och välkomna. Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Så klockan är ganska mycket nu. Vi har chillat. Men vi behöver handla ny kattmat för den är snart slut. Och sen så behöver jag köpa jord för att jag ska förså några av fröna som jag har köpt för typ 3 år sedan. Så jag ska bara tvätta ansiktet. Och sen så ska vi köra till granngården. Vi är ute extra tidigt bara för att vi ska kunna få en parkeringsplats. För de har typ satt parkeringsförbud på alla gator runt om våra hus. Så vi ska passa på att ta en plats när folk är på jobbet. Så, mat och jord inhandlat. Och vi var även en sväng på Coop och handlade lite saker vi behövde. Selma ska upp på påsen själv. Vi behöver inte det nu. Och nu har jag byggt upp en liten plantstation här. Så ska jag sätta dessa. För de behövdes försås. Vi köpte såna här för vi tänker att vi kan använda dem samtidigt som vi klipper klorna. Jag tänker att de får smaka på en sån nu. Jag har börjat sova jättemycket i soffan. Innan hon har alltid legat i sängen. Och velat vara själv. Men nu så brukar hon alltid ligga hos mig i soffan. Alltså jag vet verkligen inte vad jag ska göra. Jag har faktiskt jättetråkigt idag. Jag trodde det skulle ta längre tid med planteringen och så. Jag har städat 100 gånger redan. Så jag känner att jag vill inte städa. Alltså hon har legat och sovit så här skitlänge nu. Med munnen öppen. Ser ut som en jävla vampyr. Jag är hemma. Jag har hämtat ut mitt paket. Det var jätteskönt att vara där ute faktiskt. Alltså de hade, jag tror det var 40% på Sephora. Och jag är i väldigt stort behov av en primer. Så jag var faktiskt tvungen att slå till med de här Milk Makeup Primers. Så detta är en Hydro Grip Primer. Detta är bara den lilla. Men jag tänker att det är dumt att köpa den stora om jag inte tycker om den. Sen denna fanns bara i stor. Men det är Luminous Blur Stick. Och jag är jättetaggad. Vi klippte faktiskt Siris klor på sig så det gick faktiskt jättebra. Vi behövde inte använda godiset eller någonting. Vi försökte först med godiset men hon ville liksom inte göra 2 saker samtidigt. Sen så gjorde vi bara så att Sebbe höll i henne i famnen och så klippte jag klorna. Och då blev hon faktiskt ganska lugn när jag gjorde det. Så det gick faktiskt jättebra. Selmas klor behöver vi inte klippa för att hon är jätteduktig på klassa på soffan bland annat. Nu så ska jag bara tvätta mitt ansikte. Och så ska jag lägga en ansiktsmask. Jag har börjat använda en liten annan rengöring just nu. Bara för att jag inte vill ta slut på min andra rengöring lika snabbt. Men min oljerengöring är snart slut. Jag har använt MAC
Cleanse of Oil. Så jag har faktiskt köpt en ny. Fast denna gången så köpte jag den här typ kamomille någonting Cleansing Oil Balm från The Body Shop. Jag använder alltid syrapeeling 2 gånger i veckan. Så jag brukar skifta mellan 2. Antingen så använder jag den här från Skin Treat. Som ser ut så här. Det är en AHA plus BHA plus PHA peeling. Och så använder jag den här från The Ordinary. Deras AHA och BHA peeling solution. Den jag använder mest är den från The Ordinary. Jag såg någon video som någon hade gjort där personen la på ett lager först med denna. Och sen så la hon på ett lager till för djupare exfoliering. Så jag tror jag ska prova det idag. Och alltså man ska vara extremt försiktig med sån här syrapeeling. Alltså det är inte någonting för alla. Om man har, nu lägger jag det på mina ögonbryn för att jag vill att den här tatueringen ska försvinna. Ja, det är inte någonting för alla. Alla hudtyper tål inte detta. Man måste vara väldigt försiktig när man introducerar det här till huden. Det är extremt viktigt att använda SPF när man använder såna här produkter. Man ska inte bara köpa denna masken bara för att, utan jag tycker man får vara lite påläst och veta vad man håller på med om man ska syssla med massa syramasker och sånt. Ja, men alltså om man gör det på fel sätt så gör det mer skada för hyn än vad det hade hjälpt liksom. Det är ju faktiskt så med ganska mycket hudvård att alltså om man vill använda mer än typ, alltså fan jag har katthår här. Om man vill använda mer än typ väldigt basic saker så får man ändå läsa på en del för att man inte ska skada huden. Huden är faktiskt kroppens största organ. Så man får vara lite försiktig med vad man gör med den. Ta hand om den och glöm inte att ta på er SPF. Jag köpte ett spel på Switchen för länge sedan. Hur startar man den? Så. Som jag typ aldrig har spelat Stardew Valley. För att Sebbe sa att det tycker du nog är kul. Och så spelade jag en gång och tyckte inte det var så kul. Men jag tyckte att jag ska prova att spela det nu. Hej och välkomna till en ny dag. Jag passade faktiskt på att sminka mig idag. För att jag är trött och går runt utan ögonbryn. Vi måste flytta på bilen snart också. Men alltså igår när vi parkerade så ställde vi vår bil smart. För vi ställde den precis efter skylten liksom. Så att det skulle få plats 2 bilar framför oss. Men sen så är det någon idiot som har ställt sig jättedumt. Som har en sån här liten bil typ. Men den tar ändå upp 2 platser. Och den står fortfarande kvar där idag. För vi tänkte bara att vi skulle köra 1 steg framåt liksom. Så det funkar inte. Och här ser väldigt dåligt ut med platser. Vi har inte haft det här problemet innan för. Alltså här vi bor. Alltså det är helt nytt. Här är typ inga vägar ens. Men nu helt plötsligt så har Helsingborgs kommun bestämt sig för att sätta upp vissa P-skyltar. Och sen helt plötsligt så blir det parkeringsförbud på typ resten av alla vägar. Utan att de har satt upp skyltar om att man inte får parkera där. Så man vet liksom inte om det. Den enda anledningen till att vi vet om det var för att vi fick typ en P-bot. Fast inte att vi behövde betala utan det var bara information. Om att man inte fick lov att stå där. Om man bara... skyltarna. Hur ska man veta om det inte är en skylt om att man inte får stå där? Sen så har de satt upp en informationslapp i vårt trapphus. Så tydligen hela vårt område är det typ parkeringsförbud på nu. Vilket betyder att typ så här 120 bilar eller någonting inte har någon plats att stå på just nu.
Så vi har ansökt om en plats i garaget. För det är ett garage under vårt hus. Det är bara det att en garageplats kostar nästan 900 kronor i månaden. Så det är jävligt dyrt. Men sen samtidigt är det liksom vad en p-bot kostar. Så ja. Så vi hoppas att det är platser kvar. För att här är, alltså här är kaos. Här var kaos sen vi flyttade in. Här var kaos när vi var och kollade utanför lägenheten i december typ. Så här var kaos i flera månader. Jag hade tänkt att sy en grej. Eller jo, jag tänkte sy, men jag hittade ingen sytråd. Så jag tänker att jag får limma ihop det istället för att ha Karlsons klister. Och det står att det ska funka på tyg. Så jag ska försöka att göra det. Jag vill ha, vi har en dyna till vår soffa på balkongen. Och den är typ, den har varit svart men den är helt solblekt. Så den är typ grå nu och jag vill att den ska vara vit. Så jag har sparat ett gammalt lakan som ändå inte funkar till vår säng. Och så ska jag försöka sy, klistra ihop någonting så att jag kan ha den på den. Det här är ett sånt här dragpålakan som är till 1,20 säng, vilket vi inte har med. Så jag tänker att jag ska försöka göra någonting så att jag kan göra ett, ja, men ett överkast till den där. Nu är hela inpackad och limmad. Alltså jag tänkte ju att när jag skulle sy den så skulle jag sy den så att man kunde ta av och på den. Men ja, det känns som det är smidigare att göra så här när jag fick limma den liksom. Den är vit i alla fall. Detta ska ju ligga neråt. Så det blir denna sidan här som blir uppåt. Jag väntar på en leverans från Postnord. Har beställt leverans mellan 10 och 15 tror jag det var. Hatar att de har så stora tidsspann. Så jag måste hålla mig hemma mellan de tiderna i alla fall. Och det är kattnät som jag har beställt och två paket med kattsand. Och jag är orolig också för, alltså vår port telefon funkar inte. Så det går liksom inte att använda den. Det funkar inte för någon här. Även fast våra namn är inlagda så liksom ringer det inte någonstans. I vår förra lägenhet så hade vi ju det kopplat till mobilen. Så jag vet liksom inte hur det kommer gå till. Så vi får se hur det blir med den leveransen. Jag har värmt lunch. Samma som alla andra dagar typ. Alltså jag är helt paranoid med den här jävla leveransen. Typ jag hörde innan, det lät som en lastbil som backas. Jag bara, Jeppe, jag ska bara kolla. Och jag bara sprang ner och kollade utanför oss om det var någon. Men nej. Jag såg på snodbilen, sprang ner. Och fick paketet. Jag fick dra det ut från isen. Alltså de är så jävla tunga. Vi köpte två paket med kattnät. De skulle vara 8x3 meter. Och sen två paket med kattsand. Det är därför de väger så jävla mycket. För det är 14 liter i en sån. Så har de två pack för 199 tror jag. Och de är så jävla tunga. Tycker synd om alla som behöver leverera de här paketen. Alltså jag har så tråkigt. Men jag har bjudit Seppe på en fika. Så jag ska fixa bordet ute på balkongen, ta av det. Jag har varm choklad. Och så ska vi fika ute på balkongen. Ja. Ja. Ja, det låter jättebra. Ja. Vi gör inget för oss i alla fall. But never, never, ever, ever seem to be over. I saw her, so I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me.
Nu är jag färdig med lättsaltade chips. De skulle ligga och ja, men, rinna av sig på papper och solna. Så vi får se hur det blir sen. Kolla, kolla. Chili sin carne. Bröd. Gott. Klockan är inte jättemycket. Men jag tänkte ta mitt smink. Jag tänker jag ska göra någon form av ansiktsmask. Jag gjorde en peeling igår så jag ska liksom inte använda någonting jättestarkt. Den här cup of coffee från Lush. Inte för att peela, men jag gillar att använda den. För att jag tycker att huden känns väldigt, men typ piggare efteråt. Men jag skulle inte använda, alltså, kaffe skrubbgejset för att skrubba min hud. Inte bra. Tänkte jag duscha också och då tänkte jag använda en kaffeskrubb på kroppen. Jag skulle egentligen på en inflyttningsfest imorgon hos Tova. Men för hon har köpt en lägenhet. Men jag känner mig lite så här halvkrasslig. Så jag tänker det är onödigt att ja, men sitta på tåg med andra människor och sen vara på festen med andra människor. Så jag stannar hemma imorgon. Det gör så ont att få den oljan i ögonen. Dör. Mina ögonbryn har börjat växa tillbaka nu. Och jag har massa roligt material planerat. Jävlar jag torkar mig med handduken. Hela huden håller fram på dörr. Nej, men jag har massa roligt material som kommer komma. Ja, men inredning och så här. Som jag är väldigt taggad på. Själv. och det verkar liksom vara det som ni tycker är mest roligast att titta på. Nästa vecka ska vi fixa lite i kontoret. Så jag ska ja, men sätta upp lite hyllor där och sådär. Vi ska till IKEA. Köpa lite saker som vi behöver. Veckan efter det så ska vi fixa på balkongen. Så då ska vi fixa alla så här basic grejer. Sätta upp kattnätet, lägga trall. Och sen senare så kommer jag fixa inredningen på balkongen. Så ni får två balkongvideos tror jag. Jag har inte riktigt hittat allting till balkongen. Jag tänkte åka till Erikshjälpen nästa vecka. Och kolla om jag kan hitta några små saker. För jag vill ha lite, kanske några andra krukor. Typ några dekorationer där ute. Så att det ser fint ut där. Käften Sebastian! Va? Jag sa käften! Nej, du käften. Nej, men alltså jag vill ha någonting mer där ute. Sen har jag tänkt köpa typ några blomlådor. Och lite så här. Alltså jag vill verkligen att balkongen ska vara mysig. Så att vi kan sitta där ute nu när det börjar bli lite varmare. Alltså jag har verkligen haft. Åh, en så tråkig dag idag. Jag har typ inte haft någonting att göra. Liksom jag gjorde det där med madrassen. Det tog typ 5 sekunder sen var jag klar med det. Sen var det liksom bara, vad fan ska jag göra idag? Liksom så här sminkade mig för att fördriva tiden. Och sen så frågade jag ju Sebbe om vi kunde fika för att jag höll på att ha en livskris, så tråkigt jag hade. Och sen efter det så gjorde jag ändå potatischipsen och så. Som blev helt okej. Okay. Vissa blev lite mjuka. Men annars helt okej. Okay. Och nu börjar klockan bli ganska mycket. Så och jag har faktiskt träningsvärk i min röv. Så jag tänkte inte gå ut och gå idag. Utan jag gör det imorgon istället. Jag har gjort mig en liten rosa panter för att jag blir skitsugen på det. Vi har dock ingen grädde. Men det får funka utan. Och jag använder ingen vodka utan jag använder bara likör 43. För jag tänker inte bli full. Nu så ska jag bara rensa kattlådorna. Och sen kommer det att hända mycket mer idag. Det är faktiskt allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video. Lägg upp. Hejdå!